Hej, jag heter Britta Bergström. Jag jobbar som frilansande sångerska, bland annat i tv-programmet Så mycket bättre. Jag turnerar med Lisa Nilsson, Agnes, Orup, Särdon Finer med flera. Nu har BD Pop ett nytt projekt som kallas för BD Songwriters. Och du som låtskrivare här i Norrbotten har världens chans att få professionellt stöd och att utveckla dig själv som låtskrivare. Så jag tycker inte att du ska tveka. Gå in på BD Pops hemsida och anmäl dig på den här adressen.